Sjögren, 30 år, spelar bordtennis i Norrköping och representerar Västers BTK i Motala. Ja, men det bästa med bordtennisen är ju att det är en sport för alla. Alltså det spelar ingen roll om du sitter i rullstol, ben amputerad, arm amputerad eller har en intellektuell nedsättning. Bordtennis kan du spela från tidig ålder tills du är väldigt gammal. Så det är en sport för alla. Kan man få in sporten i sin dagliga rörelse så är ju det väldigt bra. Alltså, om de lederna man har så ska man ju underhålla dem för att få ett hållbart liv så länge som det är möjligt. Alltså, har man ett bra gäng runt omkring sig och sen en sport som man tycker om generellt sett så då blir det att man vill komma tillbaka. Så jag tror mycket på umgängskretsen i idrottandet som gör att man vill komma tillbaka och fortsätta vecka efter vecka.